Så där, hej och hej. Välkomna. Vi ser att den där John, han är inte med idag heller. Det är nog mitt fel kanske att jag har smittat honom med någon form av den här febern jag hade förra veckan. Eller förra veckan har han kanske åkt på eventuellt. Men han är klenare än vad du har. Ja, precis. Ja, jag var faktiskt hemma två dagar jag också. Så att, eller ja, ja. Problemet var väl att jag inte var hemma så mycket som jag borde kanske. Så jag smittade John istället. Hörde ni, hur har veckan varit tycker ni? Ja, men det har väl varit intressant. Det var kul med examinationen och se hur det blev. Man har varit lite orolig för det såklart. I och med att det är så pass långt in i kursen innan man egentligen får se hur det går för er. Precis. Ja, men det var väl förväntat utfall får man väl nästan säga, va? Kanske, ja. Jag var ju bara med på torsdagen, jag var ju inte mer examinerad under fredagen, men jag blev positivt överraskad i alla fall. Ja, jag tycker det har gått bra rakt igenom. Jag tror att det kan vara bra för er som är studenter att få den där tidiga ändå, alltså vi har ju bara gått fyra veckor i kursen, va? Men man har ändå fått få den där avstämningen så man vet lite hur man ligger till, vad man behöver läsa på och sådär, och det tror jag att ni alla har fått lite koll på nu förhoppningsvis. Sen blev det ju lite pressat schema. Jag vet att jag sa det till många på distans speciellt att man skulle gärna vilja prata lite mer med er, bara få lära känna er, men det är så himla kort om tid och vi sa att vi kanske ska försöka öka tiden lite till nästa examination så att vi får lite mer tid på oss. Om vi börjar från början på veckan. Vi körde ju någonting som vi inte har gjort så mycket. John hade ju stor erfarenhet av det. Vi andra inte så mycket, men det här med peer instruction körde vi ju i måndags. Reaktionerna på det har väl varit hyfsat positiva, det jag har hört i alla fall. Eller har ni hört något annat? Nej, jag har inte hört någonting egentligen annat än det som har skrivit i Slack. Jakob, har du fått några reaktioner? Nej, jag har inte hört något specifikt sådär, men mer än att det varit positivt. Ja. Nu funkade det ju inte så bra på distans som vi upptäckte, och det, vi får väl skylla på Microsoft i det fallet. Skylla, det är ju svårt att skylla på någon när man använder en gratis tjänst kanske, men det var ju Skype strulade ju. Alltså jag har inte varit med om att Skype har strulat till den graden på väldigt många år, så att det skulle väl vara tusan om det skulle råka ut för samma sak på nästa peer instruction, utan då tror jag det kommer gå bättre. Målet är väl också där att då se till att man får lite fasta grupper som man ringer upp varje vecka på Skype, så att man har ett gruppsamtal i Skype på gång under peer instruction, och sen kan man lyssna på oss i Connect parallellt då hela tiden, och så kan man sitta och småchatta lite i Skype så att man slipper hålla på och ringa upp och så här och starta micka och så hela tiden, utan att man kan ha det igång. Men John sa det, han är ju lite mer bevandrad i just peer instruction-världen, och det är frågan om det överhuvudtaget har gjorts tidigare på den här nivån, alltså med så här många studenter på distans, så att det är ju en liten utmaning i sig att försöka lösa detta. Men jag tror konceptet som sådant ändå fungerar bra. Så vi kommer väl att fortsätta med det. Så får vi se. Ja, och nästa gång blir vad blir det? Det blir om inte den här veckan, inte nästa vecka, utan nästa vecka igen, va? Ja, precis. Vi kommer väl att köra två föreläsningar nu, va, Mats? Vi kommer att köra en idag. En idag, ja. Där vi börjar prata lite om egentligen objektorienterad programmering alla JavaScript. Vi kommer inte gå in på alla detaljer såklart, men det ska vara tillräckligt mycket i alla fall för att vi ska kunna börja lösa de laborationsuppgifter som ännu inte är publicerade till den här delen av kursen. Men den här delen då som dagens föreläsning introducerar då, den sträcker sig över 3 veckor, va? Blir det ju. Så det är en föreläsning idag måndag, och så är en föreläsning nästa måndag. Mm. Och sen så nästa måndag igen så blir det en peer instruction. I schemat så har det legat ut en föreläsning till, men den är borttagen eftersom jag bedömer att det inte behövs. Mm. Och som sagt, labbuppgifter där, det är ju lite på gång. Vi håller på att fila på dem så att de ska publiceras här alldeles snart. Det kommer nog inte att bli riktigt lika många uppgifter som det var på del 1, utan det blir nog lite färre. Och min förhoppning är återigen att jag ska hinna spela in lösningar till dem här då, som jag inte hann jättemycket på ettan. Jag hoppas det blir bättre här. Och så får vi väl också se när vi släpper examinationsuppgiften.
det kommer inte ske den här veckan i alla fall. Nej. Precis. Men jag tror många har märkt det nu att ett och vi har ju sagt det tidigare, men ett framgångsrecept för examinationsuppgiften är ju att arbeta väl med labbarna. Vi märkte väl ganska tydligt att hade man gjort examinationsuppgiften och förvisso klarat den men inte gjort labbarna innan, så hade man lite svårare, men det var några test bland annat som kanske inte föll ut riktigt som det var tänkt på den här examinationsuppgiften, och man fick lite buggar och sådär. Å andra sidan kan det finnas en poäng med att man får testa och inte lösa det så som vi hade tänkt oss alla gånger heller. Så att, vad var det mer vi hade förra veckan om vi ska behandla det? Vi hade examinationen ju såklart, och det gick ju bra. Många var ju nervösa och det visste vi om, men jag tror att när ni nu har haft det en gång så märker ni kanske att det är inte så himla farligt. Speciellt inte om man har gjort vad man kan och läst på och sådär, så går ju det där ofta ganska så bra. Eller vad säger ni andra? Ja, jag tyckte att det gick väldigt bra. Men återigen, det hade varit kul att få lite mer tid och prata med där ute. Men förhoppningsvis så får vi till det till nästa gång. Mm. Sen tyckte jag det var väldigt kul att se att det är så pass många olika, som, alltså på olika sätt ni löser uppgifterna ändå på så här relativt kortfattat. Det är ju inte så stora funktioner som är skrivna, i alla fall inte med min och max och de här grejerna, men ändå så lyckas ni ha olika lösningar och jag kunde i alla fall inte upptäcka att någon har försökt kopiera någon annan, utan alla lösningar kändes väldigt unika och personliga, och det var kul. Ja, jag håller med. Jag tyckte det var en positiv erfarenhet rent allmänt förra veckan. Nu kommer vi att ha som sagt två examinationer till då, och nästa examination blir en ny uppgift och sådär. Mats, hur gör man? Det var ju några stycken här nu då som inte var med och redovisade eller genomförde examination här torsdag, fredag. Hur ska de tänka framöver? Ja, alltså vi har ju diskuterat det här lite, hur vi ska hantera de här som har rest i kurserna. Alltså det vill säga att det är som så att man missar ett examinerande moment, så har man ju alltid rätt att få ytterligare en chans så att säga. Och det som vi har hittills har diskuterat då, det är ju att onsdagen före då examination 2 kommer vi att lägga ut tider för de som ligger efter med examinationsuppgift 1. Men det gäller ju att hålla lite utkik på kursens webbplats, för där hamnar ju informationen rörande de här frågorna. Okej, då varför har vi inte något omexaminationstillfälle redan den här veckan eller nästa vecka? Jo, vår erfarenhet säger det att har man en för tidig omexamination, så har man som student inte en chans att läsa in det som saknas. Utan då är det bättre att ha den lite längre fram, och det är därför vi väljer att ha den här först om, ja, vad det nu blir då, 3 veckor, 2,5 veckor om examinationstillfället. Är det en ny uppgift man ska göra? Nej, det är exakt samma uppgift som man ska fortfarande lösa då. Alltså, så det är ju ingen skillnad på så sätt, och det är ju inte examinationsuppgiften som är intressant för oss att examinera i sig, utan det är snarare liksom den kunskapen som ligger till grund för att man lyckas lösa examinationsuppgiften. Och ett tips är ju, och återigen, jag återkommer till det, om man kör fast på examinationsuppgiften, och då brukar man väl köra fast kanske på den här funktionen mode för, och gör man det, alltså titta på laborationsuppgifterna och kanske specifikt på den laborationsuppgift som heter Get Winners också, för att har man arbetat igenom den och förstått koncepten på den, så kommer examinationsuppgiften att gå så mycket lättare. Så att ni som ligger lite efter, tänk på det, ni har några veckor på er nu, så att försök fokusera på examinationsuppgiften och få in det så fort som möjligt, för att det är också en fördel om ni kan hänga med i nästa del av kursen redan nu. Jag menar, det är mycket möjligt att ni klarar av att göra 2 examinationer nästa gång, så alltså att ni restexaminerar på onsdagen och sen kör en ordinarie examination för uppgift, examinationsuppgift 2 på torsdagen eller fredagen. Men känner ni att ni inte hinner, så
det är bättre, hoppa inte av kursen eller något sånt där, utan det är bättre i så fall att ni släpar lite, så att ni tar examination 1 vid nästa examinationstillfälle och tar examination 2 vid sista examinationstillfället, och så restar ni slutexaminationen istället. För att vi kommer väl att se det som så här, nu har jag inte bestämt helt och hållet, men för att gå vidare till nästa kurs, då bör man ha gjort examinationsuppgift 1 och 2 kan jag tycka. Slutexaminationen, där kan man ha några tillfällen på sig sen och jobba med den fram till efter jul. Så att fokusera på del 1 och del 2 i så fall, om ni känner att ni har hamnat efter. Det kanske är på sin plats att säga det också. Egentligen kan, min bedömning är ju att den tyngsta delen av kursen är avklarad nu de 4 första veckorna. I alla fall om vi tittar på det till omfattningen. Det är mycket nytt som vi har gått igenom. Det är massa nya begrepp, hittan och dittan. Och det blir inte så hemskt farligt egentligen beträffande den, på den fronten i alla fall, den här andra delen av kursen. Däremot kanske det blir lite mer abstrakt, och det i sin tur kan ju också medföra vissa svårigheter, men samtidigt en del får det faktiskt lättare när vi kommer in på de här lite mer abstrakta sakerna. Så ja, det blir spännande 3 veckor som vi har framför oss här på den andra delen. Och de här 4 första veckorna, det är ju på något sätt grundbulten i all programmering som man kommer att stöta på, om det så är i JavaScript eller om det där är C-sharp eller Java eller i någonting annat. Så de här koncepten som har introducerats under de första 4 veckorna, de går ju igen. Så att de kommer man ju, jag menar, de kommer ju återkomma. Ni kommer jobba med de sakerna som var i de här första delen, kommer att jobba med till nästa examinationsuppgift och till slutexaminationsuppgiften och i nästa kurs. Så att det är absolut ingen isolerad företeelse, de begreppen som ni har lärt oss där. Och vi har ju fokuserat mycket, vi har pratat om det, vi har fokuserat ganska mycket på terminologi också. Och varför är det viktigt, Mats, att man har ett Jo, det är för att vi ska kunna prata med varandra. Så vi kan prata med samma språk med varandra när vi diskuterar program och kod. Så det är jätteviktigt. Och det har du säkert märkt på examinationen också, att vi försöker hålla språket lite striktare där, just för att arbeta in de här begreppen. Kommer det, jag har fått lite frågor. Nu har man ju löst examinationsuppgiften och så är man jättesugen på att få se en lösning, se alternativa lösningar, se andras lösningar. Hur säger vi kring det? Det vet jag inte om jag sagt något. Nej, vi har väl sagt, alltså förhållningssättet brukar vara som så att vi håller inne med våra egna lösningar. Men det är ju ingenting som vi har diskuterat färdigt, eller har vi det? Ja, alltså det är ju fortfarande som så, vi får ju tänka på det, att det är fortfarande inte alla som är klara med den här uppgiften och fortfarande har den att resta den här som på examination, så vi kan inte släppa några lösningar på det här. Och givetvis så får ni ju samtala med era kompisar och säga, hej, kan jag få titta på hur du löste den här? Så ni får jättegärna styra upp det där lite själva, men vi ber er att inte posta lösningar på Slack eller på Pastebin eller någonstans sådär, utan ta det lite peer-to-peer, prata med, bestäm träff med någon i Slack och liksom gå igenom varandras lösningar. Vi kommer inte att posta några lösningsfilmer och sådär på just examinationsuppgifterna. Däremot så satsar vi allt på laborationsuppgifterna vad det gäller sådant. Det var förra veckan. Är det någonting mer att säga om förra veckan? Handledningstillfälle körde vi också tisdags. Ja, där kan man ju ha lite undringar och funderingar runt omkring. Det blir sämre och sämre uppslutning på dem, kan jag säga. Definitivt här på campus. Så jag menar, liksom, fortsätter den här trenden så kan man ju tycka att sjutton, varför ska vi ha så många tillfällen utlagda? Då kan vi lägga vår tid på någonting annat, eftersom det inte verkar vara en resurs som man vill nyttja. Det borde vara fullt nere i datasalarna. Det borde vara fullt även i Connect-rummen på distans. Och vad vi vet enligt vår erfarenhet så är det just det. Kommer man inte på de här tillfällena, då minskar chansen att klara de här kurserna. Det är jätteviktigt att vara där, även om man har löst många uppgifter, så kan man hjälpa andra och man kan få tips och vara där, dyka upp. Det ger mycket mer än vad ni tror. Och speciellt om ni känner att jag ligger så långt efter det och jag vågar knappt visa mig där, för jag skäms lite för att jag inte hunnit längre, jag förstår inte det här. Då är det ännu viktigare att ni är där. Ni ska inte skämmas. Alltså det är tufft i början. Vi har ett högt tempo och det är mycket man ska ta in, men man måste sitta och knappa kod. Det är det enda sättet. Absolut.
Och jag kan väl dock tycka att jag tyckte det var lite mer frågor den här veckan, i alla fall på distans. Men mycket rörde ju inlämning och sådana här saker såklart, så att det är det som gör. Men med det sagt så kan man nog tänka sig att imorgon, tisdag, så kommer det att vara väldigt lugnt på handledningen, både på campus och distans. Så att ni som känner att ni vill ha en liten extra boost, dyker upp imorgon, för jag tror att då har vi ännu mer tid till er. Så att ta tillfället i akt. Veckan så... Det är ju inte så att bara för att första delen nu är liksom avklarad så att man inte får hjälp med de bitarna på handledningen, utan det är ju såklart så får man hjälp där man befinner sig. Veckan som kommer då, vi har redan varit inne på det, vi kör lite föreläsning här eftermiddagen. Jag har kanske inte ens hunnit titta på den här vloggen innan den, så att Mats har kanske redan kört föreläsningen. Gick det bra, Mats? Ja, det gick jättebra. Problemet är bara att föreläsningen inte är riktigt färdig, så vi får hoppas att jag får köra en färdig föreläsning. Ja. Det är lite designmönster och annat som saknas än så länge. Ja, men du har några timmar på det här. Vi ska snart avrunda. Så att... Något som jag vill påpeka också, nu kommer ingen, jag kommer ju åka iväg lite på lite resa här, så jag är borta onsdag, torsdag, fredag, och vi spelar väl inte in någon sån här vlogg på fredag då, utan vi skjuter på den till nästa måndag också, så att ni vet om det. Men något som kan vara viktigt att säga därför redan nu, det är om ni kommer ihåg när vi träffades första gången i Kalmarsundssalen, så var Britt-Marie Larsson från studenthälsan där och pratade om att möta svårigheter, och att hon sa att just det här utbildningen ni läser är den typen av utbildningar där man ofta möter svårigheter, och som säkert många av er har märkt att det är tufft, man får lägga väldigt mycket timmar, man undrar ska det vara så här och så vidare. Därför så har vi ju satt in en liten extra föreläsning nu med Britt-Marie, och den är på måndag den 5 oktober klockan 11.15 i sal ny 105 och på connectsunet.se/webbprogrammerare. Ni hittar alla detaljer i ert schema, så går ni in i schemat så finns det klickbara länkar och sådär där. Jag rekommenderar att dyka upp, då kommer Britt-Marie att prata om just det här med att möta svårigheter. Sen kommer ni att få lite egen hemläxa att fundera över under ett antal kommande veckor, över helt arbetssätt och hur ni hanterar vissa situationer, och så kommer vi att ha ett litet uppföljning i nästa period sen kring det här. Så att jag tycker att det skulle vara jättebra om alla dyker upp på det här tillfället på måndag den 5. Men som sagt, titta i schemat så missar ni inte det. För övrigt, är det några sådana här praktikaliteter kring kurserna? Jag hade annars några små grejer vi skulle kika på också, tänkte jag, annat. Men har vi någonting kring kurserna ni tänker på nu? Eller kursen? Nej. Nej, jag tror alla är vana vid arbetssättet. Laborationerna, ni kommer ju fortsätta att jobba i samma laborationsrepo som ni har, samma projekt som ni har jobbat med under del 1. Men nu kommer ni sen att styra in på dem. När ni hämtar branches så heter de part 2 och de hamnar i part 2-katalogen i era repon. Men i övrigt så ska det inte vara några större konstigheter där. Vad gör man? Det är vissa nu som har gjort examinationer klara med allting och kände att det fanns lite uppgifter att göra på förra. Jag skulle vilja göra mer. Är det någon som har något förslag på vad man skulle kunna göra då? Om man vill göra något som går utöver kursen? Code Wars. Ja, men vad bra. Det här var inte förberett. Jag bara hoppades att Mats skulle säga. Jag bara står och funderar på vad fan heter. det där kan man hänga. Det är rätt roligt. Precis, man kan gå in på en sida som heter codewars.com och så kan man registrera sig där och gå med i, när ni registrerar er så kommer ni, istället för att ni vet, för att inte botta ska registrera sig på en tjänst, så brukar man ju ha så här, man får fylla i något husnummer från någon bild eller sån här jobbig text som är skriven med, alltså så kallad captcha lösningar. Men på Code Wars har man löst det som så att för att kunna registrera sig på tjänsten så måste man kunna lösa ett litet enkelt men ett litet programmeringsproblem. Men det problemet som man brukar stöta på där är perfekt för var ni befinner er i kursen nu. Jag tror ni alla reder ut det lilla introproblemet där. Och då kan ni registrera er på kursen och så kan ni gå med i en klan som heter Linnaeus University om ni vill. Jakob, du är nerpetad, du har varit herre på täppan. För här funkar det som så att man löser små laborationsproblem. Ni kan jämföra de här med alltså de labbar ni har gjort. Fast man löser dem direkt på webben i det här verktyget. Det är alltid från algoritmproblem till... Alltså mode till exempel skulle kunna vara... Den finns säkert här.
kan jag tänka mig, eller en motsvarighet av att lösa det, eller hitta max eller min på tal och så vidare. Så tävlar man, ju fler sådana här uppgifter man löser, desto högre klättrar man i den här rankingen. Så ska man ju fuska också. Nej, hur då? Man kan bjuda in nya deltagare. Någon av oss här, av oss tre, som har fena på det där. Jag har ju i alla fall gjort en egen sån här karta. Det är bara riktiga kodpoäng som räknas, tycker jag. Mm. Ja, vi får väl se. Ni kan i alla fall gå in här och se hur ni ligger till. Vi har ju någon här, Zero Requiem. Jag vet inte vem det är. Gustav. Ja, det är Gustav, ser man här, ja. Just det, som är känd ifrån Slack-chatten då, som leder attans, Gustav. Bra jobbat. Jag tror Jakob kommer att sitta här hela eftermiddagen nu. Jag har inte hängt där på ett tag nu fast. Nej, jag har inte varit där mycket sen i våras. Jag visste inte om att jag var nedpetad från listan. Men hur som helst, skämt åsido, så det är faktiskt väldigt vettiga uppgifter man kan hitta här. Är det en uppgift man inte tycker, ja, den här förstår jag inte alls, jag förstår inte ens frågan, då kan ni bara klicka vidare till nästa. Eller så kan man sätta lite heder i att alltid lösa de uppgifterna man får. Men det är typ av uppgifter som passar jättebra till de här delarna som vi har gjort i kursen nu. Och givetvis, ju högre man sedan avancerar, desto mer och mer avancerade blir problemen också. Så att passa på om ni vill, liksom, om ni känner att ni ligger väl till i kursen och vill ha lite mer att öva och träna på, så är det här ett jättebra verktyg. Det kan väl sägas också, när man har gjort sin lösning, då kan man även få se hur andra har löst uppgiften, och där kan man rösta på varandras lösning, vilka man tycker är elegantast eller snyggast. Jag skulle nog ta det lite med en nypa salt, för att det är inte alltid som att, i alla fall jag tycker att det kanske är de bästa lösningarna som ligger högst upp, utan det är mest den lösningen som är kortast. Man har försökt liksom få ner den så lite som möjligt, och läsligheten tycker jag minskar avsevärt när man gör på det sättet. Så sträva inte efter att göra så, tycker inte jag, men var glad att ni lyckas med att lösa uppgifterna. Det är det ni ska sträva efter. Sen kan man titta på andras lösningar, för det är nyttigt, men ja. Ja, bra. Ja, nog om Code Wars. Någonting som också kan vara vettigt att känna till, det är ju att, jag glömde säga detta förra veckan, men jag fick ju påpeka att jag borde göra det. Jag ska bara fixa lite här så att, kunde jag ju förberett. Om ni går in på YouTube och söker på webbprogrammerare, så har vi en egen kanal. Det är egentligen där vi publicerar alla föreläsningar och sådär. Här kan ni klicka på spellistor, och här hittar ni spellistor till kursen. Ni hittar spellistan grundläggande programmering demon och grundläggande programmering föreläsningar. I föreläsningar så publicerar vi Mats föreläsningar tillsammans med de här vloggarna, och i demon så lägger vi upp, ja, de här kom igång-guiderna. Och ja, egentligen alla de här små demorna som jag har spelat in kring att köra och debugga och testa kod till exempel, vilket jag tycker att lite för få har tittat på kanske. Så att för många, vi svarar på många frågor kring de saker som tas upp i just den där filmen, så titta gärna på den. Det kan ju vara lite smart att gå in och prenumerera på de här spellisterna. Alternativt, eller det är väl det man gör i praktiken, kanske prenumerera på kanalen här. Och Jakob, du har ju också, nu är det här webbprogrammerarkanalen, men det finns ju en för utveckling och drift av mjukvarusystem också. Där det inte har kommit upp så mycket ännu, men som är tänkt att användas lite för er som läser UDM och de kurserna som är hårt knutna till UDM, alltså systemteknikkurser och så vidare. Va? Förmodligen så kommer det bli nästa kurs som UDM-erna läser i en Växjökurs, och då kommer det spelas in, och då kommer de förmodligen hamna där under. Mm. Så ni kan ju börja prenumerera på den också redan nu, så får ni ju mejl när det händer någonting där. Yes, prenumerera på webbprogrammerare på YouTube, prenumerera på utveckling och drift av mjukvarusystem på YouTube, så missar ni absolut ingenting. Då får ni det väldigt snyggt serverat till er TV eller vad ni vill konsumera, föreläsningar och annat. Det var faktiskt det jag hade idag. Jag vill återigen påminna om att jag alltså inte är riktigt tillgänglig onsdag till och med fredag här, så att undvik att skicka saker privat bara till mig, skicka till gruppen i så fall, eller skriv det i onsdag Slack. Till och med måndag, ja, till och med, ja, lördag söndag är jag faktiskt till måndag. Ja, jag är bortrest lördag söndag också faktiskt, så att jag är inte här först på måndag igen, men ni andra är väl här, tror jag, och jag är här på handledningen imorgon.
Johnny är lite sjuk nu också, så det får vi se. Han kanske inte är här imorgon heller. Men det löser vi nog ändå, ja. Vi andra. Jaha, vad säger ni? Har vi missat något? Säkert, men det tar vi nästa vecka. Det tar vi nästa vecka, det är bara en vecka till dess. Jobba hårt den här veckan nu. Ofta kan det vara sådär, man känner lite att nu är examinationen gjort, nu kan jag slappna av. Behöver jag inte göra så mycket denna veckan? Jo, det behöver ni. Det är bara att fortsätta i det höga tempo ni har. Ni kommer att få vila en sväng runt jul. Så jobba hårt fram till dess. Så kan ni sitta och mysa framför brasan i lugn och ro sen. Yep. Då säger vi så. Hej! Yes. Hej!